Jag är lite nervös och pirrig. Men ser fram emot att samla ett helt gäng av intressenter kring en förpackning. Alltid full av förväntningar. Det är så himla kul där när man får en chans att ventilera en intressant frågeställning för förpackningsbranschen. Det här är ju mötesplatsen som vi ser det just nu för förpackningsbranschen där vi kan på ett snabbt, lättsmält och måttnyttigt sätt adressera viktiga frågor. Det här är det vi lanserar idag. Länge lever plasten och då menar vi att plasten ska leva om och om och om igen. Och vi hoppas att det här är startskottet för en mer hållbar förpackning i plast. Idag har vi pratat återvinning. Nedskräpning till att börja med, men återvinning då, hur vi kan bli bättre som både konsumenter men också hela den här kedjan då, att få en återvinning av förpackningar till stånd som är mer effektiv än vi har idag. För att skapa en verkligt cirkulär ekonomi så finns det en bit kvar, även om vi i Sverige är ganska duktiga på att samla in vissa typer av förpackningsmaterial så är vi inte lika bra på alla. Och plast är ett sånt här område där det finns en jättepotential att utveckla vidare och det har vi adresserat här idag. Det som värmer mig allra mest är att vi just kan samlas kring en så viktig fråga utan att det ligger konkurrens i luften. Det finns faktiskt flera aktörer i hela kedjan kring en produkt som kan samverka och det blir bättre för allihopa och det tycker jag vi vill visa idag. Så det här ser jag som ett startskott på framtida samarbeten för oss och mellan de aktörerna som faktiskt var på scenen. Ja, vi har haft Marie Vedin som är då marknadsdirektör på Coop. Vi har haft Martin Stråd som är senior forskare på Svirea och vi har haft kommunikationschefen Annika Dahlberg från FTI som representant för förpacknings- och tidningsinsamlingen. Vi behöver jobba med vad sätter vi på marknaden, vad är det för förpackningar, vad är det för material och hur kan vi bli bättre utan för den skull att förpackningen inte har sin första funktion, att det vill säga skydda varan. Förpackningen följer med konsumenterna hem. Och där ska den källsorteras. Och här gäller det ju verkligen att vi får de som säljer den här varan att förstå var hamnar förpackningen sen. Och det tycker jag vi har lyckats med idag.